Viktor kom. Skickar Max nu. I midnattssolens land, 20 mil norr om polcirkeln, vid foten av Goda glaciären, så reser sig Kotosjokka-massivet. Otillgängligt och isolerat, men för dem som tar sig hit så väntar en upplevelse långt utöver det vanliga. Vi träffar Stefan Palm som är en bergsguide med över 35 års erfarenhet av skidåkning över hela världen. Och så hans 17-åriga son Max som redan har blivit en av världens bästa freeride-åkare. Under 3 dagar följer vi Stefan och Max i deras jakt på det perfekta åket. Ett åk under midnattssolen från Kotosjokkas nordvästsida. Far och son, det är verkligen 2 helt olika skidvärldar som möts. Men som båda har gjort bergen till sitt hem. Bara på olika sätt. Det här kommer att bli en resa eller ett äventyr och ett stort minne för de båda. Många har sagt till mig, fast Stefan, du är 55 år gammal nu. Ska du göra det här i ditt liv? Ska du inte bara öppna en byrå och låta andra göra det åt dig? Och jag känner mig, vad fan, hur jävla kul är det liksom? Det är att vara på plats och göra jobbet som är kul. Sitta på en hela byrå liksom och skriva ihop en resebyråkatalog om ställen man kan åka till och aldrig vara där och få uppleva det. Liksom. Fan kul är det? Finns inte på kartan. Det finns ju lite snackis om honom att Stefan Palme, det är alltid bra liksom. Och även om det är skit så är det bra. Och det är väl en styrka han har att han letar fram det goda i allt. Stefans jobb som bergsguide och Max på freeride-touren innebär långa perioder ifrån varandra. Det är inte ofta de får tillbringa tid tillsammans och utforska ett undangömt skidparadis som det här. Det är ju helt magiskt att göra det, men sen få göra det med sin egna pappa, det är ju helt sjukt. Det är typ, det är min dröm sen jag är liten att göra alla de här coola grejerna med honom. Alltså han åker i ställen som inte går att förstå. Alltså det är ju en nivå. Ja, men han är världens bästa skidåkare i sin ålder. Ja, alltså jag känner ju Max som den här lilla spjuven på 3 år som bara liksom sprang runt som en virvelvind och hoppade på allt och bara var full av energi. Så han börjar ju bli vuxen liksom. Han har ju skapat i sitt liv nu och det har ju blivit lite färgat av föräldrarna och även att han har riktat in sig på samma sak som jag har hållit på med i stor del av mitt liv. Så att det har väl liksom sjunkit in mer och mer att Pia sa ju alltid, men Max och han gillar ju det du gör och du och Kai har alltid varit förebilder. Så här. Och det har ju liksom, vad kul, vad härligt. Men det är väl nu det börjar sjunka in lite att man kanske var en ganska bra role model där under många år. Som svensk och som släkting och sen att man liksom vågade gå all in på det man brann för och i det här fallet skidåkning då. Han åker ju snabbare baklänges och på tvären upp och ner än vad jag gör när liksom, det är ganska. Och de har skidor i 35 år professionellt ungefär liksom. Alltså. Det är bara att inse. Varje år kommer Stefan tillbaka till Abiskoområdet för att fånga midnattssolen och snön och få den där magiska skidåkningen när den är som allra bäst. Det är verkligen en möjlighet att dra sig tillbaka till ursprunget och lugnet i vildmarken och fjällens stora vidder. Det är någonting med den här tiden på året här uppe som jag har svårt att leva utan liksom. Abisko. Namnet kommer från nordsamiskans Abiskovo som betyder skogen vid det stora vattnet eller Torneträsk. Abisko har varit befolkat i tusentals år. Först av jägarfolk och sedan av samer. I och med bygget av Malmbanan i början av förra seklet så kom Abisko att bli tillgängligt för ännu fler.
Som mest var det över 40 000 rallare som sprängde och hackade sin väg genom Skandernas gnejs och granit. Idag så är Abisko mest känd för sin nationalpark och att Kungsleden börjar här. Men det är också en av världens bästa platser om man vill se norrsken. Men vädret växlar rätt snabbt och under kvällen drar ett kraftigt snöfall in och sikten blir snabbt sämre. Jag tycker verkligen liksom att det finns inget annat ställe i världen som har så bra snö som här. Men det är det som tilltalar mig här, liksom ljuset och snökvaliteten. Och sen så att det finns så mycket fantastisk variation liksom. Och normalt sett så är det väldigt stabilt här. Under alla sina år i Abisko-Alperna har Stefan länge drömt om att få åka utför från toppen av Kåtotjokka under midnattssol. Ett av Sveriges mest spektakulära åk. Anders, du, Kristoffer och Jesper och jag åker ut först. På morgonen ser vädret bättre ut och vi ser en kort lucka i prognosen och väljer att snabbt flyga in med helikopter. Det är bara några veckor om året som det går att åka Kåtotjokkas nordvästsida i midnattssol. Både Emil och jag, piloten, var ju lite fundersamma på om vi verkligen skulle komma dit. Och då ville Emil att vi skulle göra så att Stefan, du åker med första gänget, ni tar 3 stycken, ni tar med tält och grejer direkt för att det inte säkert kan komma tillbaks. Det är slutet av maj och vi har siktat in oss på Kåtotjokka-massivet. 2 dagsmarscher från Abisko. Vi tar oss längs med Kungsleden förbi Abisko-Alperna och håller tummarna för att snön inte ska dra in på nytt. Och när vi flög in så var jag så här, gud fan, hur ska det här gå liksom? För det kommer vi komma fram och det har att göra med att i år så är det ett snöår som är värre än någonsin, alltså bättre än någonsin på så sätt. Men det gör ju också att det finns mindre referens för allting är vitt. Och helt plötsligt så bara öppnar det sig, så det var som en stor bred ridå. Och så ser vi ju berget och ser att det är sol. Så vi kom ju in, pang, och kan lasta av och så är det ju bara solsken. Och -9 och bara bättre vad man kan ju som tänka sig. Vi är glada att vi kom fram. In i det sista såg det osäkert ut. Nu skiner solen och vi kan börja bygga vårt läger på Goda glaciären. Vi känner direkt att den här platsen har något alldeles speciellt. Nej, men det roliga med det här grejen är alltså att få ute med Max första gången han vinterkampar liksom, och åka skidor i den här miljön. Det är liksom inte bara att traversera ut från liften och så komma till ett område, utan det krävs ju liksom commitment för att ta sig hit. Det krävs ju ett commitment för att utforska vad området har att ge för skidåkning. Som jag aldrig gjort det är lite pirrigt, för det kommer ju bli mycket hike. Jag hoppas att man orkar allting och klarar att följa pappan uppför. Och sen kommer jag ikapp nerför. Vi hittar den ena fina linjen efter den andra. Vart man än kollar någonstans så är topparna helt orörda. Snön är lätt som puder och nu börjar jakten på det perfekta åket. Två, 3, 1, Max kommer. Här kommer jag med.
långsamt men hela tiden, det är snabbt i bergen. Att man inte kör intervallträning utan man maler på liksom. Och om man gör ett spår, jag brukar säga att man ska göra ett spår som är som att trampa cykel i en uppförsbacke liksom. Där man känner att man har driv hela tiden, och är man på rätt växel liksom. Trampar man för lätt att komma ingenstans, om man är för flackspår. Trampar man för tungt och står man upp och trampar, och kommer man ingenstans heller för det är för kämpigt. Så man måste hitta det här drivet liksom, i hur spåret ser ut. Och då är det ganska fort. Ja, 3-1, Max kommer. Come on, my bro. Let's do this. Vilken snö. Helt otroligt. Ja. Kom, åker vi ner. Både Max och Stefan har gjort bergen till sitt hem, fast på olika sätt. Till vardags så bor de båda i Chamonix och lever ett liv så långt ifrån ett vanligt 9-5 jobb man bara kan komma. Rödvin är jättefint. Tycker du gillar du inte rödvin? Nej. Okej. Lägg in några pasta i också för smak. Det här är en livsstil att bli avundsjuk på, men den kommer med ett pris. Det är svårt att hitta kanske en roll, hur man är som förälder eller och speciellt som pappa som är borta väldigt mycket liksom. Man har ju varit med om en hel del grejer liksom, och man har ju förlorat en hel del kompisar liksom, som man liksom inte reflekterar över förrän man börjar prata om det liksom, som kanske är mer onormalt. Och då förstår man att det, samtidigt som det är liksom ett fantastiskt liv man lever i, så är det ju ändå liksom en, alltså det finns ju en risk liksom att det kan gå till helvete liksom. Och det är också en sån grej som kanske Max, han växer ju upp med det till skillnad från vad jag växte upp med. För det fanns ju inte i min familjs alltså närvaro liksom. Att fäder till hans kompisar helt plötsligt var borta och kompisar var borta och sådär liksom. Jag tror han har ju redan nu en mycket djupare liksom insikt i vad yrket egentligen betyder liksom. Men samtidigt vad det krävs för liksom, att göra jobbet liksom, medan vi inte kanske förstod det på samma sätt. Och det går ju väldigt snabbt liksom från alltså total glädje till total katastrof. Det där momentet går ju så fort. Och det tror jag är lite det som gör att det är... Alltså, i mitt fall så har det aldrig varit något skäl och alltså funnits någon annan tanke på att jobba med någonting annat. Men jag tror att det är många som kanske inte orkar med den psykologiska pressen liksom. Av att ha det liksom i bakvattnet.
Jag vet inte riktigt vem som inspirerar, men jag tror båda två. Men med tävlingsskidåkning är det mamma. För det är mamma som tävlade från början och vunnit friåkningstävlingar när hon var ung. Sen så är det pappa som inspirerar mig att komma ut i bergen här. För det är det han jobbar med och jag tycker det är skitcoolt. Och kanske någon dag jag tar också min guide och kan ta över hans helgski-business. Det bara ska vara en dröm. Låt säga att han blev bergsguide då, om det är fransk eller om det är svensk liksom, beroende på att han kan ju hamna lite var som. Troligtvis kanske blir mer Frankrike nu än Sverige i och med att det är där han bor. Han är mer fransk än svensk på det sättet. Att han på något sätt fortsätter verksamheten liksom, på sitt sätt. Eller att han skulle kanske, ja men vad får säga, det skulle vara jättekul om man var ute i bergen tillsammans liksom och han tog beslutet och jag hängde bara med. Ja, det var kul. Temperaturen faller snabbt fast att solen fortfarande är uppe. På bara en timme går det från några plusgrader till -15. Det känns skönt att få krypa ner i sovsäckarna och det är konstigt hur bara några millimeter tältduk kan kännas så ombonat. Hörru Maxen, upp med dig. Solen skiner, nu är det läge. Men tjena, god morgon. Och vara med honom på det sättet och bo i tält och få laga mat över gasspis och liksom och introducera honom till den här miljön som man kanske annars bara sett på film och kanske inte förstår. Så det är liksom, blir en skön tid tillsammans samtidigt som det blir en utbildningsfas som man får utan att tänka på det, som att man går ut för att lära honom vad det handlar om, utan han kommer lära sig av learning by doing. Från lägret så ser vi att en av topparna har en smal brant couloir som löper hela vägen ner till platån på Goda glaciären. Stefan och Max bestämmer sig för att göra ett försök att ta sig upp. Man kan ju inte samla på sig kunskapen på annat sätt än att liksom vara i den här miljön. Jag har ju blivit av med en hel del bekanta eller bekantas bekanta nu under de framförallt sista 10 åren, så har det försvunnit massor med folk. Så då har man väl blivit lite mer ödmjuk inför det där och liksom alltid försöker att liksom skynda långsamt och inte heja på folk allt för mycket, utan det måste liksom ta in kunskapen också. Det är nog ingen som åkt skidor där förut, så att vi får ju se hur det går när vi kommer fram och hur förhållandena är. Men det är det som är det intressanta med det här. Att man vet inte resultatet för man börjar närma sig. Är du sugen på att åka? Ja, jätte. När vi kom upp där, det var ju väldigt brant. Alltså åkmässigt så var det ju fantastiskt när jag åker in, men det känns inte så himla behagligt att gå när man gör bootpack och man går till knäna liksom. Det är nästan 50 grader brant. Och så med de här hängdrivorna ovan liksom. Man får ha lite fantasi liksom, vad som kan hända liksom. Och ibland är det ju så att man får vända och köra en plan B, och ibland så kan man pusha och köra en plan A. Och det är det som jag försöker visa Max, så han fattar insatsen och vad det krävs för att man ska vara i den här miljön, och att det är bergen som dikterar villkoren. Det var ju liksom aktivitet, så då känns det inte som att det var någon anledning att fortsätta liksom. Det är märkligt det där. Efter många år i bergen blir magkänslan en intuition på något sätt. Man ställer sig ofta frågan om det är värt risken att fortsätta pusha sig själv. Ofta blir det ju tyvärr en fråga om liv och död. Alltså grejen med det här livet liksom som man väljer, det är jävligt mycket glädje, men det är ganska mycket sorg också liksom. För att man är ju ute i en miljö som är fantastisk och positiv liksom alltid, och folk har valt att komma till den liksom, så man har en arbetsmiljö där som är superfin. Men så helt plötsligt så händer den här katastrofen liksom. Och den är ju inte enkel att leva med.
Under eftermiddagen drar moln in och snön hörs falla mot tältduken. Våra förhoppningar om att få åka Kåtotjokkas nordvästsida i midnattssol känns helt plötsligt väldigt, väldigt långt borta. Det blir lite mäck när man inte har rinnande vatten. Normalt sett på den här tiden på året så har man ju det. Men i år är det ju fan snö som i mars. Efter några timmars väntan börjar vi se att molntäcket sakta spricker upp lite grann och att sikten blir bättre. Det är sent på kvällen och Max är trött efter en lång dag. Men Stefan, han ger sig inte. Han fortsätter att pusha på och ta beslutet att göra ett försök. Det här kan ju vara deras enda chans att få det här stora åket som de båda kom hit för. När vi lämnade läget på kvällen efter middagen så hade vi förhoppningar om att få göra ett åk i midnattssol. Liksom. Och i och med att vi hade ingen riktigt bra väderrapport så var det ju bara att gå på de känslorna som vi hade. Och det var ju dåligt väder runt omkring oss men man kunde se att det började spricka upp i väst. Och det är oftast där som saker och ting sker. Så de första timmarna så var det ganska disigt och dimmigt och liksom inte speciellt bra. Men ju längre det gick och ju högre vi kom så började det liksom, det skingra sig på molnen. Och sen till slut stod vi på toppen och så var det bara fantastiskt. Alltså det var helt ofattbart bra. Kanske bästa snön i år. Fantastisk kväll som det är inte många som har fått uppleva. Viktor kom. Skickar Max nu. Det är inte mycket mer man kan begära. Vi fick ju liksom verkligen åka underbar skidåkning. Max tyckte det var en av hans vackraste åkare någonsin gjort. Men det är coolt när 17 tycker att åka är vackert, inte bara häftigt. Ett åk i midnattssol i perfekta förhållanden. Max och Stefan hade fått göra det de kom för. En magisk avslutning på säsongen. Ett minne för livet. Far och son. Hemma i bergen.
jag tycker det är igång.